Hör nu. Mats Rubart hyllas efter många framgångsrika år. 14 och 15 som det är intressantast kring. Mats Rubart i bild, vi ska naturligtvis samtala med honom. När han välkommer till intervjumikrofonen, Mats Rubart, som alltså idag gjorde sitt sista framträdande på Råsunda. Minst om det är AIKs direkt. Ja, så får vi se vad han ska ta vägen. Det finns alltid plats i IK Frank i Västerås annars. När kommer ni till Råsunda? Tre år. Tre år, är det planen det? Mats Rubart är född 1977, så att han är ju fortfarande många år kvar om man har så vill. Han är hela sex år yngre än Henrik Larsson. Ja, frågan är väl bara om man vill. Det är väl det som är frågan. Det är lite humörspelare där och i sina bästa stunder är han fantastisk. Han har väl också lite ups and downs. När han är dålig, då är han riktigt dålig tyvärr. Men en yttermittfältare av hög klass. Får han vara skadefri och frisk så tillför han i stort sett de flesta allsvenska lagen utifrån han verkligen ger något år till. Han går runt på Råsunda, blir omkramad och ja, smakar på atmosfären en sista gång som AIK spelar. Jag förstår att se om vi kan få en kommentar från Rickard Norling under tiden. Han är på plats. Bra, Rickard. Grattis till Victorian. Tack. Nej, vi tittar på Mats istället. Det där är ingen rolig kille att titta på. Titta på Mats. Ja, vad säger du Mats? Du får chansen att kommentera bilderna. Han har profilerat sig själv och naturligtvis AIK på ett sätt att det både med sin personlighet och naturligtvis med sina finter där ute och motståndarna har väl alltid känt att Mats Rubart på Råsunda är inte att leka med. Nej, lite sorgligt. Ja, berätta om honom som karaktär i gruppen. Han är en oerhört seriös idrottsman. Har väl fått, eller många tror väl att han är lite bohem och i och för sig det är han, men han är oerhört seriös i allt han gör egentligen. Och en riktigt fin människa också. Ja, fina ord. Rickard, en fin seger naturligtvis. Avsluta med seger i avslutningen på hemmaplan. Ja, det är skönt. Det är kul att vi leder med 3-0 också. Att det kan bli ett avslappnat avslut för Mats här också. Peter Markstedt sa att det är nog flera spelare som hade hoppats att det var lite tidigare på säsongen. Jag tänker på Burgic som börjar få igång målskyttet. Gabriel Öskan såg ju pigg ut för att ta ett exempel. Är det så du känner också? Ja, det är klart att man är lite... Det är tudelat där att det känns jättebra att vi spelar bra och att vi framförallt har vänt en ganska tuff och negativ trend att trots allt prestera. Och det tycker jag är beundransvärt av spelarna för att det finns mycket runt omkring som pockar på ens uppmärksamhet som kan göra att man inte levererar och presterar i Gnaget. Finns det överallt säkert, men det kanske känns lite extra här. För dig personligen, Rickard, sportsligt har det väl gått sisådär om vi ska vara ärliga. Men det stödet som du ändå får ifrån supportrarna med banderoller och uppbackning, det är också väldigt unikt. Hur känner du inför det? Det är ju, jag är ju så medveten om vad det egentligen är. Det är alltså en form av det riktas, kärleken vill riktas mot något. Och det är precis det det är. Det är i det här fallet så är det ju mot ett namn och så. Det är snarare att man visar hur mycket man tycker om klubben mer än någonting annat. Okej, Rickard, tack så mycket för den här säsongen säger vi, för vi kommer inte titta på det mot Gais i sista omgången. Den matchen är ju mer av akademiskt intresse om vi ska välja. Nej, inte för oss. Nej, inte för er. Det visste jag att du skulle säga, Rickard. Jag visste att du var på gång och så. Tack i alla fall, Rickard. Tack så mycket. Och Mats Rubart fortsätter att gå och njuta. Han har tagit av sig skorna och går runt barfota nedanför
den norra läktaren där AIKs mest hängivna supportrar, klacken, finns. De mest passionerade, vilket är inte flest, det finns väl passionerade supportrar som sitter på sitt plats också. Men de som hörs och syns mest och som man förknippar AIK väldigt mycket med. Och det är härliga bilder, hoppas att vi kan ge Mats Lubart en DVD på den här matchen och på det här han får uppleva just nu. Ja, det går inte att komma ifrån att det är en skön stund för han att bli avtackad när de vinner. Det hade varit en helt annan sak än att få stryk med 3-0. Det är inte alls lika roligt, utan det var en perfekt sorti för honom. Sen blir det intressant att se vad som händer med honom. Ja, nu åker det ena plagget av efter det andra. Jag vet inte hur länge vi ska vänta på Mats Lubart. Bilderna talar väl för sig själv egentligen. Jag slutar med de här orden till Mats Lubart som på det här fina sättet får avsluta sin karriär på Råsunda som AIK-spelare. Ja, Peter, se om Mats kommer bort till ljudmikrofonen så småningom eller om vi har avslutat den här sändningen. Funderingar inför avslutningsomgången? Ja, funderingen är väl att uppåt ser det väl mer eller mindre avgjort åt, framförallt på målskillnader där Kalmar rycker iväg. Mycket kan hända, men det ska hända något fantastiskt om det ska vända det. Det som det ser ut att bli idag, att Kalmar kommer ta SM-guld. Neråt så är det lite tätare, då är det kvalplatsen som de slåss om, och det är ju Ljungskile och Sundsvall då, som får kriga om den. Så fortfarande finns det spänning kvar, och det är alltid roligt när det är ända in i sista omgången att det blir spännande. Så att det blir i alla fall lite grann att se fram emot nästa helg. Ja, nu får vi snart, när får vi snart börja visa den här filmen efter klockan 12 på Kanal Plus. Ja. Men vi måste lyssna, vi måste prata med Mats Rubart. Han kommer så här långt och när han bjuder på den här konven. Sen Peter Brokvist från studieman kan få honom till intervjumikrofonen. Han blir förkyld om han går runt så där för länge. Sen intervjuas han på. Det känns vemodigt, men samtidigt ser jag fram emot att veta på en ny intervju. Så att ni har haft gott underlag på det här och alla fans och hela gruppen och andra lag. Tack för att du tog mig. Dialog med AIK har fungerat bra, tror jag. Ja, det har gjort att det har varit en viktigaste matchvis på det vi gör. Så att det känns bra. Vi har pratat musik många gånger när vi pratade, du och jag. Har alltid ställt upp vår och jag blir musik för resten av livet. Det är inte helt omöjligt att ni kommer flinka om min gud. Jag tar fram här, men det är inte exakt vad som händer. Vi gillar fotboll. Har inte bestämt resultatet än, men bestämmer vad jag ska göra i min framtid. Och det är svårt att spela någonstans, men jag ska göra att det bara sämre. Du, vad tar du med dig från de här åren du har gjort? Ja, det finns otroligt många grejer att ta med, så det är allt från ingången till hemmamatcherna och till massa olika matcher. Jag kommer inte vara någonting just nu, men jag har otroligt många gånger innan. Bara för att spela AIK är jag en stolt. Första sån träning, eller? Det är de jag ser fram emot, eller såg fram emot, så att säga. De har chans att ha dem också. De slipper du nu. Du är nästan naken när du har fått en tröja, eller en jacka i alla fall. Du ska på sista ordet. Någonting du vill säga till dina fans här som har varit med dig under de här åren? Ja, det finns mycket jag skulle vilja säga, men först och främst tack för ert otroliga stöd och att ni alltid finns med på både hemmamatcher och bortamatcher. Ni är underbara, jag älskar er. Du är också underbar. Tack, mina. Ja, applåd till Mats Lubart. Härligt för honom och för AIK.